저널 tidskriften mobilen 선호도 preferensen 방해하다 stora 잡지 tidningen 조사 수사 förfrågan 요구하다 kräva tidskriften mobilen preferensen störa tidningen förfrågan kräva e-mail e-posten upio frim 인쇄하다 skriva ut 브라우저 웹레사렌 편지 브레벳 전화를 걸다 링아 컴퓨터 도톤 에포스텐 프레임 skriva ut 웹레사렌 브레벳 링아 datorn kort kortet titta höra 요청하다 begära 일찍 tidigt downloada ladda ned program programmet 무선 trådlös kortet höra begära tidigt ladda ned programmet trådlös radio radion saljong anv modem modemet internet internet printer skrivaren 입력 inmatning 전화하다 ringa radion anv modemet internet skrivaren inmatning ringa omgång ordningen webbui extern pen fläkten kochida f tami geda vakna online uppkopplad loginada logga in ordningen extern fläkten f vakna uppkopplad logga in upptryckgige press juice 등을 짜는 기계 pressa uppåne posten message meddelandet keyboard tangentbordet 전화 telefonen pärm pärmen notebook den b pressa posten meddelandet tangentbordet telefonen pärmen den b matchumbob stavningen pedal leveransen 필요하다 behöva 고객 kunden
검색 sökningen 홈페이지 hemsidan 우편 우편물 posta stavningen leveransen behöva kunden sökningen hemsidan posta 공기 lufta 불평하다 klaga 휠체어 rullstol 클릭하다 klicka 시계 기기를 맞추다 set up 난방 uppvärmningen 비밀번호 lösenordet lufta klaga rullstolen klicka set upp uppvärmningen lösenordet 정보 informationen 요구하다 kräva 선호도 preferensen 알다 meddela 우표 frim 의사소통을 하다 kommunicera 적당한 ändamålsenlig informationen kräva preferensen meddela frim kommunicera ändamålsenlig 수정하다 redigera 받는 사람 mottagaren 동사 verbet 보내다 skicka 감시 övervakningen 연결하다 ansluta 방해하다 störa redigera mottagaren verbet skicka övervakningen ansluta störa 우편 posten 받다 få e-mail e-posten mobil mobilen 불만 klagomålet 사용자 användaren 조사 수사 förfrågan posten få e-posten mobilen klagomålet användaren förfrågan 잡지 tidningen 전을 tidskriften 배달하다 leverera 웹사이트 webbplatsen 전화 samtalet 팩스 faxen scanner scannen tidningen tidskriften leverera webbplatsen samtalet faxen scannen